6 in i vår bana för att surra på det. Bihunden är Lotta tillsammans med sin förra Linda Borneland från Södertälje. Vi önskar Linda och Lotta lycka till och se om D-hunden håller sig redo. Du skjuter av. Vi ser hunden inne på banan, det är Ari, med sin förre Isabel Backman från Bro-Håbo. Vi önskar Isabel och Ari lycka till, och det är hunden, Kjell, har vi sett. Den 37.600 fel på hit. Då ska vi ha in Hös Hundapotek och vi startar med 2B. Det är Linda Borland med sin Lotta. Jag önskar dem lycka till. Isabel Backman och hennes Ari. Vi önskar dem lycka till.